Hej och välkommen till en videorecension som denna gång är filmen Frankenweenie. Filmen hade premiär 2012 och är en nyinspelning av en kortfilm från 1984 regisserad av Tim Burton. Frankenweenie är en stop-motion animerad långfilm som handlar om pojken Victor Frankenstein som förlorar sin hund Sparky efter en olycka. Han får senare en idé med hjälp av elektricitet ska kunna återuppväcka de döda. Experimentet lyckas och Sparky har kommit tillbaka, men Victor försöker hålla det hemligt från sina föräldrar. Det här är bland filmer som Tim Burton har regisserat animerade filmer som använder stop motion-tekniken. Andra filmerna har gjort är bland annat Corpse Bride och Night Before Christmas. Det är en trevlig film om en pojkes kamp som älskar sitt husdjur. Animationen är välgjord och har den där miljön som förekommer i andra filmer som Tim Burton har regisserat eller producerat. Det är inte vanligt nu för tiden att stop motion animerade filmer produceras som man gjorde för 20-30 år sedan. Handlingens tema är ursprungligen från Mary Shelleys roman Frankenstein som har filmatiserats ett antal gånger. Jag tycker att filmen kan vara skrämmande för yngre med många scener som kan upplevas som otäckt. Jag rekommenderar för personer över 11 år. För yngre behövs vuxet sällskap. Filmen får betyget 3 av 5. Det var allt för den här gången. För fler videoklipp finns på min YouTube-kanal. Eller klicka på någon av de videoklipp som visas i slutet.